Hej, mitt namn är Albin Forsén. Och jag heter Maria Forsén. Och tillsammans med Emma Lorentz så arrangerar vi Dvärtshus Live, den trasiga bägaren. Den trasiga bägaren är ett mini-live, ett Dvärtshus Live i Pelonates-kampanjen. Där fokus ligger på god mat, god cider, en hel del sång och förhoppningsvis lite dans och intriger också. Livet är ett endagars live. Kommer äga rum den 22 juli. Vi håller just nu på att få upp en hemsida, men fram tills dess att den kommer så kan ni gå in på vår Facebookgrupp, den trasiga bägaren, för mer information. Och livet äger rum utanför Kolbäck i Hallstahammar. Ja, kom!